Hallå alla storfiskare! Just nu så har jag skaffat mig som ni ser en sån här vlogkamera så jag kan ta med ett fiskeäventyr som jag annars inte hade filmat. Och under hösten nu, eller vintern, kommer jag se massa med nya typ Team Galant-avsnitt. Men idag så ska jag fiska abborre och bakom mig så har vi en å här. Och den här ån, den hänger ihop med skärgård. Och under hösten när det blir lite kallare vattnet så går det in mängder med abborre. Och nu så är det typ mitten av oktober så är det ganska kallt i vattnet. Men i år har det faktiskt varit väldigt varmt år. Men tidigare när jag fiskat här, de senaste typ 1-2 veckorna, så har dropshot fungerat riktigt bra. Så jag kommer gå upp här lite längre upp i år. Och sen så kommer jag börja testa dropshot och se om det fungerar. Annars så kommer jag byta till gig eller någonting. Men jag kommer börja och fiska med dropshot. Och detta är vad jag har med mig när jag går och fiskar så här vid ån. Och jag tycker om att ha med mig så lite utrustning som möjligt. Först så har jag ett gatorspö här som passar perfekt till dropshot. Det är 8 fot. Och sen kör jag en sån här kvantumrulle och en vanlig flätlina. Och sen så har jag min gunkeväska som jag har fyllt med tång, sax, betesboxar. Och sen så har jag en liten väska här till där jag har fyllt med lite andra tackel typ som vad ligger här? Det ligger dropshot-tackel, det ligger sänken och så vidare och så vidare. Så detta är vad jag kommer gå med mig när jag fiskar, eller ta med mig när jag fiskar här vid ån. Och bäst fiske har jag haft den senaste tiden längst upp i ån. Här, detta stället som är här just nu, det är ett stort bakvatten, men det kan faktiskt vara riktigt trögt här. Det går ganska stor och mycket fisk, men det är ganska högt fisketryck där. Så jag tycker om att gå så långt upp som möjligt. Så nu ska jag börja med att ta sakerna och sen så går vi uppåt ån och se om det finns någon fisk där. Nu har jag kommit fram till platsen jag ska börja på och här ser ni bakom mig stället som jag faktiskt haft. Här hade jag ganska bra fiske för någon vecka sedan, så detta är ett bra ställe att börja på. Och som jag sa tidigare så kommer jag börja med dropshot också, så mitt dropshot-tackel ut. Längst ner så har jag en tyngd på 7 gram eftersom det är typ 2-3 meter här. Sen har jag en flocarbonlina som är 0,30. Sen här har jag bara en vanlig enkelkrok, det är en Mosquito i storlek 4. Och betet som jag kommer börja med är en sån här, en Monkey Fry. Och detta är ett ganska litet bete, men har faktiskt fungerat riktigt bra för mig nu när abborren är så här lite trög på hösten. Och sen tar jag bara och sätter på den på kroken så här, längst ut, så att den hänger och dinglar fritt. Så här, så nu är vi redo att börja fiska stor abborre. Då tar vi första kastet för idag och hoppas på att det blir riktigt bra fiske. Där. Ingen dålig start på dagen. Det är liksom... Titta vilken bra start på denna dagen. Jag tror denna väger typ 9 hektar kanske. Nästan 1 kilo. Och som ni ser här, Monkey Fry fungerar alltid här utmärkt. Och det är alltid bra när man får typ en fisk efter bara några kast. Då vet man att det kan bli bra då. Och det ska... Hon har någonting i munnen. Detta måste ni se på. Hon har ett bete i munnen. Titta här. Hon har en ribster. En liten 7,5 cm ribster i halsen. Jag ska bara ta och plocka upp den, för den vill vi inte att hon ska ha kvar. Här har vi betet. Har jag räddat henne från att få en sån här gig i halsen. Men nu ska hon tillbaka där hon hör hemma, nämligen i vattnet. Hej då! Där. Den är nog lite mindre, det tror jag. Jag tycker de pressar dem ganska hårt så man får upp dem om de går in i träden. Bärslandning. Ja, fin fisk det med. Men inte den största som simmar i denna ån, det kan jag lova. Så, i med dig också.
Nu har jag fiskat ungefär en halvtimme eller någonting på detta stället och fått typ 4 abborrar. Och det är ändå hyfsat, men när jag fiskar så här från land så tycker jag om att röra mig mycket och verkligen försöka hitta aktiv fisk. Så nu känns detta stället att det är färdigfiskat. Nu ska jag bara gå tillbaka och neråt platsen som vi börjar. Och sen kommer jag stanna på ett par små luckor som jag har fiskat på innan under tiden på vägen ner. Så nu är det dags att byta ställe. Där satt den. Jag frågar om jag tar upp den här då, men jag kör en bärslandning på den. Och ja, det är ingen dålig fisk. Det är ju ganska trögt fiske idag, men om man får en sån här fisk lite då och då så är det faktiskt ändå helt okej. Och denna väger typ, jag skulle kunna säga 9 hektar, nästan 1 kilo. Som ser den inte extremt tjock, men ändå hyfsad rund så här. Sen tar jag bara och slänger tillbaka den och sen så fortsätter jag och gå neråt. Jag har inte hunnit jättelångt. Jag var typ där uppe. Nu kör jag denna luckan. Och förmodligen så om man får en fisk och sådana luckor så brukar man kunna få lite fler, för de brukar stå väldigt koncentrerat. Så nu tar jag bara och slänger tillbaka den här i ån utan att jag ska trilla i. Så här. Hej då! Där! Denna är något bättre. När man står på sådana här ställen så är det inte jättekul att landa dem. Men det som jag gillar med detta spöet är att det är väldigt starkt. Så det är inga problem med bärsland och sådana här fiskar. Det är väldigt tåligt. Så nu bara... Titta vilken fin fisk, och jag tror att den här fisken kanske kan väga 1 kilo, men jag vill inte väga den för att det spelar egentligen ingen roll för mig. Så det är bättre att ta en snabb hantering på dem. Men alltså, vilka fina fiskar det här och vilket härligt väder det är. Stå och fiska så här på hösten med gröna och gula löv och sen få sådana här fantastiska fiskar. Hej då med det! Nu är det dags att gå vidare igen. Man får typ 2-3 på ett ställe. Kommer en sån här liten huggperiod och sen så dör det ut helt. Och det är bara att ta och byta ställe, så nu går vi neråt. Nu är jag tillbaka där som jag gjorde introt i detta stora bakvattnet. Och här vet jag att det alltid finns stora abborrar och även mycket fisk. Så jag tänkte nöta här typ någon timme eller 2 beroende på hur mycket det hugger. Men för att öka chanserna lite så har jag tagit med mig mitt gillspö och även diper. För att då tänkte jag kasta ut sakerna och sen så ska jag se om jag kan se någon fisk på ekolodet. Jag tänkte även göra en djupkarta här så jag vet exakt var djupkanten går. Och den här diperbollen, den aktiveras bara genom att man doppar den i vattnet. Så nu är den aktiverad och påslagen. Och nu så går jag in på inställningar och sen så tittar jag så att den är connectad till mitt wifi. Och som ni ser så är den connectad. Så vilket är perfekt. Jag går bara tillbaka och sen så går jag in i Diper-appen som jag har här. Och sen så går jag in på en inställning här som heter settings. Och sen så när man fiskar från land så är det viktigt att man sätter på onshore GPS mode för att göra den egna djupkartor. Och sen så nu så är den precis som ni ser här vid land. Och där behöver jag inte mäta djupet så tar jag bara kastar ut bollen. Och så här ser det ut där jag är just nu. Det är 4,8 meter djupt och sen så när man ska göra egna djupkartor så tittar man här på satelliten. Så det är viktigt att den lyser grönt. Då har den hittat satelliten och den spelar in djupet. Och här ser ni att det kommer en fisk. Så du vet att det är minst en abborre här. 11 grader i vattnet, perfekt för höstfiske. Det är inte för kallt utan de borde äta ganska bra. Så nu tar jag bara och vevar in. Och som ni ser här på direkten
så är det fisk här. Och detta är förmodligen abborre eftersom de står här i mitten av vattnet. Även om på botten är det sådana långa sträckor. Så jag tror inte det är betesfisk. Utan det är abborre, det kan vara gädda, id, brax, allt möjligt. Men förmodligen så är det abborre. Så bara tar och fortsätter göra djupkarta här över stället. Som ni ser här så kan man förstora och förminska. Förstorar vi. Och så här, om man dubbelklickar på olika ställen så ser man en djupt här. Och här i mitten så är det en djuphåla på 6 meter. Här lite längre ner så är det typ 2,8. 4 meter. 6. Längst upp är det typ 5. Och sen så är det från, i stort sett från typ 2 meter ner till 6 meter. Och jag brukar få bäst, mitten är, alltså egentligen så hugger det överallt här, men mitten är bra, kanten här är bra, lite här ute är bra. Så jag tror det kan bli bra här. Det är bara att se om de hugger på dropshot. Där! Den här tror jag är hyfsad. Den är hyfsad. Jag ser få upp den bland all gräs. Ja, den var skaplig. Den var skaplig. Fin fisk. Hej då. Där. Som ni ser så får jag någon fisk lite då och då. Det var ju helt trögt mitt på dagen, men nu när solen är på att gå ner så har faktiskt fisket, jag får någon fisk här och var. Men mitt tips för idag är att byta och ställa ofta när det står och fiskar så här från land. För att jag märkt nu att först får man någon som dör ut, då tar man och byter ställe. Sen så typ på första eller andra kastet får man en till abborre och sen så dör det ut. Så byt ställe ofta så får ni bättre fiske när ni fiskar från land. Denna är skaplig. Denna är skaplig. Denna är skaplig alltså. Känner man på direkten. Snälla. Nu kommer ju nästa problem med hur fan jag ska få upp den här. Ska vi testa en basslandning på den då? Det kan bli kul. Och det väger kilot. Jävlar, det går inte. Nu ska jag försöka basslandning med dig. Nej, fan alltså. Vi kör en abborrehiss på den. Det brukar fungera bättre. Bara ta tag i linan här. Och sen... lyfter så här. Ja. Titta här på abborren. Vilken fin borre. Tog så här på kvällskvisten på den där monkey fry jag kört med hela dagen. Perfekt sätt att avsluta dagen. Men jag tror faktiskt att jag kommer få ett par till. För att det brukar alltid komma en sån där huggperiod mitt i solnedgången. Precis innan det blir mörkt. Så nu tar jag bara krokar av den snabbt och slänger tillbaka den. Hej då med det, abborre. Ser man iväg. Inga problem alls. Jag slutade hugga på detta stället också. Det är precis som jag sa innan. Man får typ 2-3 fiskar på ett ställe. Sen dör det ut. Så nu ska jag gå tillbaka längre upp dit jag började. Se om man kan få typ 2-3 fiskar där. Och ja, det är bara att fortsätta så. Byta ställe hela tiden. Titta, vad var det jag sa? Ta typ 1 eller 2 kast. Sen får man någon när man byter ställe så här. Och sen så får man typ 2-3 abborrar och sen så drar av. Ja, hyfsad borre. Kanske 6 hektar eller någonting. Skulle jag säga. Ja, typ halvkilot. Någonstans där.
Så, då är det slutfiskat för idag och jag tycker det har varit en toppendag. Jag har fått ganska många abborrar. Jag har fått en hel del runt kilot där och det var kanonväder så det kunde inte bli bättre. Och innan jag avslutar denna videon ska jag säga att jag ska ha en liten tävling här. För att det är alltid jättemånga som skriver och frågar om de kan få följa med mig ut och fiska. Och jag tycker alltid det är kul att fiska mer. Så vi kör en tävling i samarbete med Fiskegymnasiet i Älvdalen som är ett gymnasium för ungdomar som älskar och vill jobba med fiske i framtiden. Det ni ska göra är att ni ska följa Fiskegymnasiet på Instagram och kommentera här i kommentarsfältet vad ni har för PB, hur gamla ni är och vilken fisk ni vill fiska med mig. Glöm inte heller att prenumerera på kanalen gratis så får ni ha det så bra. Skitfiske på er. Tja!